Hej Jon. Hej Marcus. Vad har du för bakgrund? Jag är träningsintresserad, jobbar som personlig tränare och har väl jobbat mycket med prestationsatleter kan man säga. Hur kommer det sig att du sökte till Optimum tränarutbildningen? Nyfikenhet och ett större intresse vad gäller rehab och prehab och ett hälsoperspektiv kan man säga. Och nu är vi ju precis färdiga med steg 5 och är strax då innan examinationen. Vad tycker du att du har lärt dig så långt? Jag har lärt mig mycket saker förstås. Kärnan i det hela är ju postural träning och en helhetssyn på kroppen och vad som kan anses vara hållningsmuskler och balanser och imbalanser. Att man utgår ifrån det och sen har vi även lärt oss en del behandlingstekniker för att kunna komplettera själva träningen. Och har du börjat använda det i din praktik, dagliga praktik? Ja, det gjorde jag faktiskt från dag ett när jag kom hem från steg ett. Så det gör jag varje dag. Och vad har du fått för effekter där? Ja, man får ju allt från fantastiska effekter på vissa personer till ganska bra effekter, men i princip alla får effekt av den här typen av träning. Och vad är det för effekter de får? Ja, effekter, det kan ju vara ökad funktion för någon som är mer ute efter funktion. Det kan vara minskad smärta för någon som har ont i kroppen. Det kan bara vara en lätthet, känna en styrka i kroppen som de inte är vana vid. Och en sak som jag tycker är nästan genomgående alla de här grupperna är att en ökad kroppsmedvetenhet tycker jag har kommit till de här personerna. Vad är skillnaden på att träna på det här sättet jämfört med annan träning som du har sysslat med innan? Ja, det är väl att man söker sig till kroppens innersta lager av muskler, det som postural träning kallar för the deep front line, den djupa främre muskelkedjan. Och övningarna i sig, är det någon skillnad mot det du har gjort innan? Ja, i mångt och mycket. De flesta övningarna hade jag ju inte ens testat trots att jag har jobbat med träning jättemycket. Och framförallt inte det här grundperspektivet att varje övning har en form av postural, en global utmaning i sig och sen oftast en lokal utmaning där man utmanar de speciella musklerna. Kanon. Vad kommer det här innebära för dig nu när du blir färdig? Vad kommer det skilja i ditt sätt att kunna arbeta med kunder jämfört med innan? Ja, alltså min förhoppning och min tro det är ju verkligen att jag kommer kunna hjälpa mer människor att få bättre resultat och snabbare resultat. Är det det du har kunnat se med andra ord med det du har gjort hittills? Precis, tendensen. Jag är ju fortfarande, jag behöver ju mer erfarenhet och bli mer pricksäker och sådär. Men definitivt så har man sett början. Strålande. Tack så mycket. Tack.